Nu ska vi få se ett avsnitt av Svart på vitt, historien om ett fotografi. Vi ska till Sverige på 30-talet, vi ska till ett gangsterdrama. Augusti. En solvarm skog med yppig grönska någonstans i Mellansverige. När kan det här fotografiet vara taget? När i all sin dag går man klädd i väst med klockkedja och slips en sån här dag? För att nu inte tala om mannen till höger, i skjortärmarna och hatt med brett band. Det måste vara 30-tal. Hela fotografiet andas 30-tal. Men det finns ingenting nostalgiskt i det. Det här är ingen idyll. Det blodigaste allvar. Det är gott om orm i såna här stekheta skogsgläntor. Om en stund kommer han till vänster att bli ormbiten. Men han överlever. Och det är inte det med ormbettet som gör det här fotografiet intressant. Låt oss istället koncentrera oss på mannen i skjortärmarna och hatt. Det mest karaktäristiska i hans ansikte är den sluttande hakan. 28 år är han vid det här laget. Han sysslar med homeopati i Upplands Väsby. Hypnos med handpåläggning och bollmörtsextrakt. Egentligen heter han Sven Emil Sigvard Nilsson. Men för några år sedan bytte han namn. Och det är under det nya namnet han nu är ryktbar, eller rättare sagt beryktad, inte bara i Sverige, utan i hela världen. Det här är en av hans medarbetare, elektriker till yrket. Typiskt 30-tal här också. Uppåtkammat hår, pösig skjorta och livremmen hårt åtdragen. Och titta på underarmarna så kraftiga de är. Han är lite låghalt och som många med den sortens handikapp kompenserar han det med att träna sina armar. En vacker dag blir armstyrkan hans fall. Han fästar om med en kamrat och blir på lyran. Han vill visa sin armstyrka och ta sig före att gå på händerna på en smalspårig järnväg. Tyngdlagen är inte det han just då tänker på och ur hans fickor drösar pengar ner på spåret. Kamraten blir misstänksam, säger ingenting just då, men går sen till polisen. Då är det klippt. Nu kan det vara dags att tala om vad Sven Emil Sigvard Nilsson heter när det här fotografiet tas. Det är inte bara vanan att gå i hatt han hämtat från Amerika. Det är 20-talets gangstervärld, Al Capones värld han vuxit upp med och fascinerats av. När han byter namn kastar han om bokstäverna i ordet Manhunter, människojägare. Det namn han får fram och byter till är Thurneman. Thurneman med TH. Sigvard Thurneman, ledare för Salaligan, 1937 dömd till livstidsinternering för 5 mord. Brottsplatsundersökning efter ett av morden förövat i en liten ort vars namn kommer att stanna kvar i mångas minne. Väster Färnebo. Det ryker ännu ur resterna av Hilda Blomqvists lilla stuga. Thurneman och hans medbrottslingar har hört ryktet att den ensamma kvinnan har pengar undangömda i stugan. De kör upp en bil i närheten, borrar ett hål i träväggen och leder en slang från bilens avgasrör in i stugan. De väntar en stund, tar sig sedan in och slår ihjäl den omtöcknade kvinnan och sticker sedan stugan i brand. Bytet blir klent. 6 kronor och 75 öre. Ungefär så här ser det också ut vid dubbelmordet i Kjölfors. Förklädda till poliser har Thurneman och en av hans medarbetare ringt på hos schaktmästare Axel Kjellberg och hans hushållerska Karin Holmberg i Kjölfors. Efter att ha skjutit ihjäl båda länsar ligamedlemmarna kassaskåpet. Byte 20 000 kronor. Avlöningspengar från ett vägbygge Arbetslöshetskommissionen satt igång i närheten. Kriminalkonstapel Fallander, han som ska bli ombiten, och en annan polisman håller upp en blå overall mellan sig. Thurneman har visat vad han gömt in i skogen efter det 5:e och sista gangstermordet. Förklädda i overaller och vita läderhuvor för att inte bli igenkända i det lilla sala har ligan med Thurneman i spetsen väntat i en falskskyltad bil på bankbudet Elon Pettersson.
Han skjuts ner och rånas på 20 000 kronor. Mördarna flyr i rasande fart från platsen. Men nu är spelet slut. När rättegången är över förs Sigvard Thurneman till Säters fasta paviljong. Där kommer han tillbringa så gott som alla de 31 år han sitter inne. Men en gång, i de snitsiga hattarnas 30-tal, hade han lekt den grymma leken Chicago i Sala.